är liten så har jag alltid varit väldigt kreativ och var ofta ute i skogen och plocka blommor och leka runt och så här skapa små historier. Och så fick jag väldigt mycket kreativ inspiration från min farmor som också har målat. Så jag började att sitta och skissa och teckna och testa olika tekniker med akvarell och akryl och olja och så. Och sen blev det faktiskt så att jag började på en konstskola i Malmö och höll faktiskt på med design lite mera, för jag var den enda konststudent. Så det blev lite mer så här, lära om belysning och färgskala och interiör. Och då kom jag fram till väldigt snabbt att det var absolut inte det jag ville hålla på med. Att jag älskar att skapa små estetiskt vackra områden kring mig själv. Men mer i form av blommor, inte så mycket det här med någon fancy stol eller... Och sen så åkte jag till Indien i några månader. Och det var nog där jag blev introducerad till konsten in i mig själv ordentligt. Det var där jag upptäckte. Och det var så mycket, det var så starka färger, stark lukt, stark ljud. Alltså allt i Indien var så färgglad och färgstarkt att jag blev superinspirerad. När jag var i Indien så gjorde jag ett fotoprojekt. Och det fotoprojektet använde jag till att söka in på konstskola. Och kom in på Göteborgs konstskola. Och började där i 2019 i augusti. Och det var precis innan allt i världen hände. Så jag hade en halv termin på konstskolan fysiskt. Och sen så var det på distans. Och då, några månader inne i distansutbildningen, fick vi en uppgift att jobba med saker vi kunde hitta i naturen och ute i industriområden och så. Om vi vill göra en skulptur av gamla burkar eller plast eller någonting vi hittade. Och jag bodde i Majorna på det tidpunkten och hade min lilla trädgård som jag var ute i väldigt mycket. Och ta hand om mina örter och växter, blommor och så. Och det var nog där det började för mig med naturpigmenter, den uppgiften. För då började jag ta in de här örterna och kryddor och all lera och jord som var där ute. Och försökte blanda upp det och hitta ett sätt att göra färg av det. Och jag började bara experimentera jättemycket på olika sätt jag kunde använda olika pigment från allt från kryddor till lera. Och jag hade köpt med mig väldigt mycket från Indien. Väldigt mycket kryddor, gurkmeja, allt som är väldigt starkt. Och började först med dem för jag tänkte att det som har en stark pigment är det som ger mest färg. Och sen när de tog slut så började jag experimentera med vad vi har i naturen i Sverige. Så björkticka, mossa, brännässlor. Olika lera, blå lera och så. Och kom fram till att om man bygger lager på lager med de pigmenterna, då kan man få en väldigt stark färg. Även om pigmentet i sig själv inte är lika starkt från början. Och det var så det började. Jag brukar bara ta från jorden, till exempel svamp som redan har ramlat ner på jorden. Så man inte går in och förstör någonting i naturen. Men till exempel denna björkticka hittade jag för några månader sedan. Och så har den lyckat i solen. Och nu väntar jag på att den torkar helt så den är dehydrerad. Och sen så använder jag en mortel och liksom bryter ner materialet tills det blir till ett väldigt fint pulver. Så jag har lite olika silar som jag silar genom pulvret så alla så här stora bitar kommer ut. Ungefär som när man lagar mat. Att man liksom silar igenom för att få det så fint som möjligt. Och så till slut så blir det är också björkticka här. Så blir det som väldigt, väldigt fint pulver. Som jag sen blandar upp med vatten.
och linolja. Eller annan olja. Jag använder helst inte linolja för att det inte är jättebra. Men det var det jag började med att använda. För det var det enda jag visste att man kunde använda. Men just nu använder jag både sesamolja och avokadoolja. För de har några väldigt fina proteiner som binder ihop det här pulvret. Och så blandar jag bara upp det med vatten. Och så till slut så blir det liksom en väldigt vattnig färg. Så man lägger ju lager på lager. Men i och med att det inte är så mycket olja eller någonting annat i, så torkar det också väldigt snabbt. Så det går fort att liksom göra lager på lager på lager. Tills man får fram den färgen. När det kommer till inspiration så är det väldigt, ja men samma som det speglar mitt privatliv. Så det är väldigt beroende, det är beroende på vad jag är, hur jag känner, hur jag mår, om jag har jobbat mycket eller inte, liksom vad jag har lagt mitt fokus på. Det kan vara sociala upplevelser, att jag upplever någonting på jobbet eller sitter på spårvagnen och se någonting som utspelas framför mig, eller det är när man är ute och går en promenad och det kommer någon liten sol genom träden och löven och det reflekteras på ett sätt som bara är helt såhär wow. Men när jag målar, då har jag liksom, jag har aldrig någon idé om hur det ska se ut. Jag vet inte. Och jag vet inte vilka färger jag kommer använda eller vilken teknik. Det är väldigt så här, ja, jag går väldigt på känsla på vad som känns rätt. Reaktionen jag får oftast är att det känns väldigt organiskt. Väldigt natur. Och jag tror också att i och med att det är naturen jag jobbar med, så blir motivet väldigt organiskt. Det blir väldigt så här, oj men det ser ut som ett berg. Eller det ser ut som, ja, men någon lera på stranden. Eller någonting sånt. Vilket gör mig otroligt glad när folk säger det, att de känner att naturen är närvarande. Jag har en utställning den 3-5 augusti i Västra Frölunda på Vulkanen, tror jag det heter. Så det är på en liten så här konstfestival. Och då ska jag börja, jag håller på att göra klart många tavlor som jag kan ha där. Men annars är det faktiskt den som är i bakgrunden som jag håller på med just nu. Som jag målar till min kompis nyfödda dotter. Och jag älskar sånt beställningsarbete. Att få träffa den personen som ska köpa måleriet och ha det hemma. Och få bygga upp en relation och så träffas, få ögonkontakt. Lär känna varandra lite grann. Och så jag får en känsla av, vem är den här personen? Vad önskar de att uppleva? För det ska ändå hänga hemma hos dem. Så när jag gör beställningsarbeten, då är det ofta så att jag håller hela tiden kunden informerad och uppdaterad om vad jag är i processen. Så om det är någonting de känner, ej, jag vill ändra eller lägga till eller så är det möjligt att göra det. Jag tror det är väldigt viktigt när man börjar med konst eller testar någon ny teknik, att man är försiktig med att jämföra sig med andra konstnärer. Så är det i och för sig i livet också, att man ska vara väldigt försiktig med att jämföra sig, för att vi kommer alla från olika bakgrunder med olika erfarenheter. Och speciellt med konst, när du vill visa någonting och uttrycka något som speglar dig som person väldigt mycket. Då är det lite farligt att börja titta på andra och vara så här, ah, jag är inte lika bra eller jag har inte lika mycket erfarenhet. För att vi kommer alla från vår unika plats i livet. Och vi kommer alla skapa någonting unikt. Så det kommer aldrig bli liksom detsamma som någon annan har gjort. Och bara njuta resan och följa ditt hjärta. Följa vad som känns rätt. Och bara stå för det. Hitta dina värdier både i livet men också i konsten. Och säga, men det här är det jag vill uttrycka. Om det är provocerande konst eller om det är lugn konst eller figurativt eller abstrakt.
då tror jag det är väldigt viktigt att, man bara lyssnar till vad känns rätt för mig. För på konstskolan kunde jag känna att det var svårt för mig inte att jämföra mig med de andra. För jag var nog den enda som jobbade väldigt abstrakt. Och jag, i början var det mycket så här, ja men de är så bra att rita och skissa och så. Det kan jag absolut inte. Jag är väldigt mycket mer flowy och abstrakt. Så jag tror att det skulle jag gärna vilja ha sagt till mig själv. Att bara, nej men Josie, tänk inte på hur bra de andra är. Tänk på vad det är du vill förmedla. Vad är det du vill visa världen eller göra för dig själv, skapa för dig själv. Jag tror det gäller i alla delar av livet att följ ditt hjärta. För det finns bara en av dig. Det finns bara en som gör den konsten du gör. Så kör på det. Tro på dig själv. Det är någonting jag har lärt mig de senaste åren.